kom. För den andra sidan. De tog bilen bara. Du förlåt att jag bara lämnar så där. Men det är ingen fara. Den andra sidan är inget alternativ. Du kunde ändå inte ha gjort någonting. Låt mig berätta en historia för er. Det kom en liten man till oss för en tid sedan. En helt vanlig människa, med ett gott hjärta, en varm människa. Som du. Eller som du. Han fick slita ont från morgon till kväll i hela sitt liv. Och det var inte en endaste människa. Och jag säger, det var inte en endaste människa som brydde sig om honom här på jorden. Inte en människa brydde sig om. Ingen! Just det. Halleluja. Skriv på. Fyll i rapporten. Kom med oss. Var en del utav oss. Nu kan ni ställa frågor. Jo, det här tycker jag låter väldigt konstigt. Behövs det verkligen pengar i himlen? Där har vi väl ingen användning för det? Självklart. Alla får precis så mycket som de vill ha. Det är himmelriket det. Nästa fråga. B22, Bertil 22. Då håller du där, Viktor, för nu är det dags för Splendids avslappningsövning. Allihopa nu. 1, 2, 3, 4 och... Så där, ja. Varsågod, Viktor. Nej. Då har vi B12. Bertil 1-2. Ursäkta, skulle jag kunna få säga en sak? Varför är det alltid bara Nils, Ingmar och Bertil? Va? Varför är det bara Nils, Ingmar och Bertil? Varför är det aldrig Nora, Inga, Berit? Varför är det alltid bara karar? Män, hur många män kan du se här? Jag bara frågar, och hur många kvinnor har vi här? Jag bara undrar detta. Och varför ska hon behöva gå omkring i såna där förnedrande kläder? Vad ska det vara bra för? Rätta mig om jag har fel. Ursäkta, ni kanske tycker att jag är hysterisk, men... Ja, det är tungt att bära. Tack för inlägget. Jaha, nu ska vi inte tänka så. Nu har vi stora brickpotten på 54 rader, Viktor. Och jag är glad att just du kunde komma, och du... Och du kommer in till mig. Jag är glad att just du kunde komma. Ja, då fortsätter vi då. Då har vi B88, Bertil 88. Dåligt, mycket dåligt. Ja. Hallå? Ursäkta mig bara ett ögonblick. Vad är det som har hänt? Viktor, jag är så rädd. Det är någon här inne. Men vad är det som har hänt, Sonja? Jag är rädd. Jag är så rädd. Det är någon.
någon som går här inne. Var är du någonstans? I glassbaren. Du måste komma hit nu. Jag kommer. Stanna där du är och öppna inte för någon, hör du det? Victor, jag är rädd. Du måste komma nu. Lova det. Hallå? Sonja? Vad är det som har hänt? Ljuset bara slocknade. Slocknade ljuset? Mm. Victor, du behöver inte håna mig bara för att jag är rädd. Man måste visa känslor ibland bara för att du inte är rädd. När alla andra är det ibland. Jag menar, du samlar på en massa fördämningar. Och en dag säger det pang, för du kan inte samla allting inom dig. Ja, och den dag vill inte jag vara nära dig. Alltså inte för att jag inte skulle vara det, för jag menar, jag är lojal. You can trust on me. I'm your friend. But you see what I mean? Ja, men du tycker inte jag vill bråka med den där, Victor. Men förstå det. Det är viktigt. Ja. Okej? Bra. Kunde du inte ha ringt någon annan? Jag jobbar ju faktiskt. Kunde inte jag veta? Men... du ringde ju till jobbet. Jag kanske bara ville prata lite, eller hur? Vad ville du prata om då? Gud vad du har blivit konstig, Victor. Men jag har inte blivit konstig. Jag har ju ett jobb att sköta. Mr. Splendid blir galen om han får reda på att jag bara springer iväg sådär. Jag måste tillbaks nu. Du ska väl också gå? Hoppas du inte är sur på mig, Victor. Nej, jag är inte sur. Bra, nu är jag inte rädd längre. Åh, du är så gullig! Hej då! Hej då! Du är söt! My heart told me I must have you. Strangers in the night. Come here! Told only people we were strangers in. Hej. Har det gått bra ikväll? Ja, eller... jo, det har gått ganska bra. Eller... Mr. Spender blev lite sur för att jag var tvungen att sticka till Sonja och byta proppar. Ja, vad då för proppar? Nej, det... ja, hon är ju lite speciell, Sonja. Ska vi gå? Ja. Vad har du gjort ikväll då? Nej, jag har inte gjort något särskilt. Jag ska hälsa från Niklas förresten. Jag ber så mycket om ursäkt för det där med bilen. Han visste ju inte att det var din. Ja, men det är okej. Du, vad var du skulle säga om Sonja? Hon ringde till bingohallen och var alldeles skärrad. Det lät som hon skulle dö. Så jag sprang ju över. Det var bara en propp som skulle bytas. Ja, fast det var väl inte bara det? Nej, det var det väl inte.